Hej, så här tycker vi. Hej, jag heter Lena och jag är 12 år och jag tycker att vuxna borde lyssna och bry sig mer om barnen. Att inte säga, alltså att de barn mobbas, att vara mer uppmärksamma och ja, bry sig mer. Ja. Och inte bara säga sluta utan kanske prata med föräldrarna eller någonting, jag vet inte. Ja. Och ja, för det hände mig och jag var tvungen att byta skola och ja. Hej, jag heter Jonathan och jag är 13 år och jag tycker att skolmaten är viktig. Jag tycker att vi barn ska få välja vad vi ska ha för skolleverantör och vad vi ska ha att äta. För det är viktigt med skolmaten, för annars kan man inte vara pigg och sånt på lektionerna. Jag heter Louisa och jag är 13 år gammal. Alla barn förtjänar respekt. Det beror inte på vilken familj de kommer ifrån, vilken hudfärg de har, om de är handikappade eller hur gamla de är. För att om barn inte respekteras, då kommer de utvecklas fel. Till exempel, då kanske de kommer bli alkisar. De kommer inte studera. De kommer bli väldigt ledsna. Och då får de ingen bra utbildning. Hej, mitt namn är Jasmin och jag är 13 år. Och jag tycker att skolan borde bli lite mer renare. Eftersom det är viktigt för oss, för mig och mina skolkamrater att ha en hygieniskt miljö här i skolan. Och att eftersom det är smutsigt i korridorerna, toaletterna. Och för mig är det viktigt att det ska vara fint och det ska vara ett fint miljö här i skolan. Vuxna, lyssna på barn!